Jag kan liksom inte säga krasst att de köper uppgifterna från Dun & Bradstreet. Men det är tydligt att uppgifterna någonstans kommer från Skatteverket. Och då har jag bett att de ska skicka ut information till mig om vem de vidare säljer uppgifterna till. Och det har de sagt. Nej, det tänker vi inte göra. Ja, det stämmer. Skatteverket säljer din persondata till företag som Dun & Bradstreet och The Intelligence Company. Och vad de här företagen sen gör med persondatan är rätt oklart. Skatteverket i sin tur lutar sig mot offentlighetsprincipen. Och det är inte bara du som direkt tänker "Oh shit man, this is some funky ass business." Utan det tänker även juristen Joakim Söderberg som har startat en rättsprocess mot Skatteverket. Då han anser att det de gör är olagligt. Men vem är då Joakim Söderberg? Han är människorättsjurist i grunden och har bland annat jobbat som myndighetschef på Datainspektionen på Åland. Men när GDPR kom så sadlade han om och fokuserade på det istället. Och arbetet han gör med GDPR, det gör han på Noib. Men vad är då Noib? Noib är en ideell organisation i Wien som driver rättsfall för att försvara människors rätt till dataskydd enligt just GDPR. Eftersom det är svårt för privatpersoner att hävda sina rättigheter själva företräder Noib dem i domstol. Noib har till exempel inlett en process mot Spotify om användarrättigheter vid datasamtycke som resulterade i att Spotify skulle betala cirka 58 miljoner kronor för att ha hindrat användare från att fullfölja sina rättigheter. Och ett decenniumlångt fall mot Meta ledde till att EDPB beslutade om förbud mot överföring av EU-persondata till USA på grund av otrygga säkerhetsvillkor enligt Schrems 2-domslutet. Men det väcks kritik mot Noib, bland annat från en EU-kommissionär som hävdar att Noib driver ärenden enbart som en metod för att säkra långsiktiga intäkter snarare än att skydda integritet och bedriva objektiv rättsaktivism. Och på det här svarade Noib: Mr. Schrems doesn't get any salary or payment from Noib and is the largest private donor to Noib himself. We publish all donations above €5,000 and reject money from governments, political parties or commercial entities. We act strictly within the legal frameworks of Article 80, GDPR, which was created exactly to empower users via NGO. So these statements by Commissioner Reinders give the impression that civil rights enforcement is unwanted, or suspicious even. Så både Joakim och Noib som driver den här rättsprocessen mot Skatteverket verkar rätt trovärdiga. Så vi har valt att intervjua Joakim för att få lite bättre insikt i ärendet. Du har ju startat en rättsprocess mot Skatteverket. Det stämmer. Det har jag gjort. Ja. Ja, för att du vill att ditt liv ska vara enkelt. Ja, exakt. Varför inte liksom? När man ändå ska bråka kan man nog bråka med de stora fiskarna. I princip så kan man säga att som jag uppfattar det så är Skatteverket källan till alla de uppgifter som hamnar på till exempel Mr. Koll och Ratsit och sådana saker. Och frågan är väl då om staten ska medverka till att mina adressuppgifter, min inkomst ska publiceras på nätet. Och jag vill säga nej där. Och vi har ju något som kallas offentlighetsprincipen. Det stämmer. Offentlighetsprincipen har vi. Och det betyder att vem som helst kan begära ut handlingar. Men det betyder att vem som helst ska få vad som helst. Det här regleras i en lag som heter offentlighets- och sekretesslagen som en begränsning av offentlighetsprincipen. Så min uppfattning är att uppgifterna behandlas i strid med GDPR när de säljs vidare. Och därför ska uppgifterna markeras med sekretess gentemot aktörer som faktiskt sysslar med vidareförsäljning. Det finns vissa regler som Skatteverket säger att de ska förhålla sig till och under vissa förutsättningar att man kan få uppgifter från deras databas som heter SPAR som står för Statens personadressregister. Och där står det till exempel att man kan få tillgång för att komplettera sina register. Och då har ett bolag som heter Dun & Bradstreet som tidigare hette Bisnode sagt att de också har en databas som folk kan köpa tillgång till för att de ska kunna komplettera sina register. Så de säkerhetsåtgärderna som Skatteverket eventuellt har för tillgång till databasen SPAR behöver inte Dun & Bradstreet oroa sig om. Utan då köper de uppgifter av Skatteverket och använder dem så att säga till samma syfte som Skatteverket
Och helt plötsligt så hamnar uppgifterna online. Vad har du för juridiska belägg för att det här inte är rätt? Så i det här fallet så har Skatteverket en uppgift att samla in uppgifter i syfte att sköta folkbokföringen och i syfte att sköta taxering. Och det är därför de samlar in uppgifter. Att de sen kan ha en skyldighet att lämna ut uppgifterna med hänvisning till offentlighetsprincipen, det är en ny behandling under GDPR. Och då behöver den stå i proportion och vara lagstadgad för att det ska vara rimligt. Ja, hej Kristina. Jakob heter jag och jag ringer från ett litet produktionsbolag som heter Bubkes. Hej. Hej. Vi håller på att göra ett litet reportage om persondata. Aha. Ja, och så var jag inne faktiskt på en av era tjänster och såg att en liten gnutta av min persondata hade blivit sålt till Dun & Bradstreet. Aha. Ja, och då bara tänkte jag att jag skulle slå en signal till dig och bara fråga lite snabbt hur tanken har gått där, eller varför är det så? Ja, vet du. Alltså för persondata som säljs vidare, vad är det som var frågan? Ja. Ja, tyvärr. Och så var det klockan nu. Hon är 16:10. 16:10. Ja, men du vet, tyvärr, alltså det är semestertider. Och de som jobbar, det är inte så många som jobbar. Nu är det värsta. Men skicka gärna din fråga. Så press@skatteverket.se, så skickar jag den vidare. Så förhoppningsvis så finns det någon som kan svara på dina frågor. Det tror jag säkert vi kan leta fram någon. Men idag kan jag inte göra det. Det finns alltså ingen person som ansvarar för frågor gällande personlig integritet? Det kan jag vet faktiskt inte. Jag kan inte svara på det. Helt ärligt. Jag vill inte hålla på att hitta på något. Så jag säger helt ärligt att jag vet. Ja, men du får ha en underbar sommar och en trevlig dag. Ja, men samma. Tack. Hej. EU-domstolen säger att om ni samlar in en begränsad mängd uppgifter om personer och sen publicerar dem i enlighet med er lag, så står det troligen i strid med de här personernas rättigheter under EU-stadgan och dataskyddsförordningen. Och då kan man väl säga så att om det redan när det är ett begränsat antal uppgifter och ett begränsat antal personer skulle vara i konflikt med GDPR och deras rättigheter att publicera de här, så tror jag också att det skulle stå i konflikt med att svenska folkets rättigheter och svenska folkets intressen att publicera allas uppgifter på internet som det görs nu. Om du inte gillar att Skatteverket tar dina pengar och säljer din persondata, men du gillar vår video och du gillar oss som kanal, då får du gärna gilla den här videon och sen prenumerera på vår kanal. Men glöm inte att sätta på notiser så att våra kommande videos dyker upp i ditt flöde. Och nu tillbaka till videon. Har du gjort någon research i hur mycket det här skulle omsätta och vad Skatteverket tjänar på det och så vidare? Alltså som jag förstår så säljer Skatteverket uppgifterna det här till självkostnadspris. Så min uppfattning är att Skatteverket säkert drar in en hel del pengar på det, men att det inte egentligen gör någon större skillnad för statskassan. Vad gäller de här aktörerna som vidare publicerar eller säljer vidare uppgifterna, där har jag inte kollat på vad marknaden så att säga är värd. Och jag är rätt ointresserad av det också faktiskt. För som jag ser det ska inte lagen anpassa sig efter marknaden, utan marknaden ska anpassa sig efter lagen. Så om lagen säger att det här är olagligt och den här marknaden som existerar är inte borde existera, då ska den inte göra det. Det är egentligen inte svårare än så. Och har du fört någon dialog med företagen som köper persondatan från Skatteverket och sen använder den i olika syften? Eller jag har gjort det tidigare, ska jag säga. Och då har jag bett att de ska skicka ut information till mig om vem de vidare säljer uppgifterna till. Och det har de sagt, nej, det tänker vi inte göra. Men vänta lite. Okej, redo. Vänta lite. Vad var det jag skulle säga? Testa en gång. Hej. Välkommen till Dun & Bradstreet, pratar med Oskar. Hej Oskar. Jakob heter jag och jag jobbar på ett produktionsbolag som heter Bubkes. Och vi gör nu en liten video om persondata. Ja, och jag var inne på Skatteverkets tjänst som heter Spar och såg att de hade sålt min persondata till er på Dun & Bradstreet. Ja, vi samarbetar ju med olika myndigheter såsom Bolagsverket, Skatteverket,
för att hämta in persondata. För vi är ju ett kreditupplysningsföretag. Jag tänkte se, är det uteslutande kreditupplysningar som ni använder persondatan till? Det är vad jag kan komma på nu. Jag kan absolut ta den här frågan vidare så att ni får ett mer utförligt svar. Om det är någonting jag missar just nu. När jag ändå har det på tråden, vet du huruvida ni har ett utgivningsbevis eller inte? Utgivningsbevis? Ingenting jag kan på rak arm där. Men jag tar självklart det vidare också. Gällande utgivningsbevis. Jajamän. Sådär, men om det inte var någonting mer som ni vill lägga till där så tar jag det här vidare på en gång, så får ni ha en fortsatt trevlig dag och en fin sommar. Ja, det låter toppen. Tack detsamma. Tack. Nu har vi fått svar och de bekräftar att de har flera verksamheter som har ett så kallat frivilligt utgivningsbevis och menar att de därför inte omfattas av GDPR. Och på vår andra fråga om huruvida våra personuppgifter används till något annat än kreditupplysningar fick vi inget svar. De delar helt enkelt inte med sig av den informationen med hänvisning till att de har ett så kallat utgivningsbevis och att de därför skulle vara att jämställa med en journalistisk publikation och därför inte behöver följa GDPR. Det är inte den frågan vi behandlar här i det här caset, utan vi behandlar bara Skatteverkets skyldigheter nu. Det finns även ett avgörande som är på gång från EU-domstolen som handlar om de här utgivningsbevisen som heter Garapattica. Antingen kommer ett case i år, ett avgörande från EU-domstolen, eller någon gång nästa år angående det. Så vi borde snart få veta om utgivningsbevis duger som sköld mot GDPR. Men, och då är det alltså att Dun & Bradstreet utger sig för att vara en journalistisk publikation? Ja, exakt. Grundfrågan i det här handlar i Garapattica-ärendet handlar på sätt och vis om vad är ett skyddat yttrande. Måste man vara en journalistisk publikation för att vara skyddad? I så fall, vad innebär det att vara journalist? Att rapportera om vad som händer och informera och sprida budskap som bidrar till samhällsdebatten på något sätt. Det borde ju kunna vara grundpelaren. Och då är frågan, bidrar det till samhällsdebatten att Dun & Bradstreet för att tjäna pengar säljer mina uppgifter till någon som sen bara publicerar dem på nätet utan någon annat syfte än att man ska kunna köpa dem om man vill veta mer. Och bara för att reda ut lite vad offentlighetsprincipen är, och nu kommer jag citera regeringens hemsida. Offentlighetsprincipen är central i den svenska rättsordningen. Den innebär att allmänheten, ofta enskilda individer och företrädare för media, ska ha rätt till insyn i och tillgång till statens och kommunernas verksamhet. Syftet med offentlighetsprincipen är inte att bolag ska tjäna pengar på mina uppgifter. Inte att individer ska kunna granska varandra. Det är rätten till privatliv måste finnas någonstans och är i princip icke-existerande i Sverige idag. Så förhoppningsvis så kan Skatteverket skärpa sig och sluta motverka rätten till privatliv. Man hade ju önskat att man fick lite mer svar från Skatteverket och Dun & Bradstreet. Men om det är så som Joakim säger och flera organisationer gömmer sig bakom olika tolkningar av lagen så att dina personuppgifter hamnar på nätet, så är det ju väldigt oroväckande. Och oavsett så vill man ju känna att myndigheterna står på en sida och ser efter ens rättigheter istället för att slingra sig runt dem. Förhoppningsvis så kommer vi att få lite mer klarhet huruvida det här är olagligt eller inte inom en snar framtid. Och vi kommer fortsätta att hålla kontakten med Joakim och följa upp ärendet så fort vi har lite mer att säga. Sammanfattningsvis, Dun & Bradstreet köper uppgifter från Skatteverket och sen har de en tjänst där man kan köpa de uppgifterna. Om det är någon som använder den tjänsten, det vet jag inte. Men jag är ganska säker på det. Så jag kan inte säga krasst att de köper uppgifterna från Dun & Bradstreet. Men det är tydligt att uppgifterna någonstans kommer från Skatteverket. Och det är sannolikt, ser ut som, att de verkar komma till Mr. Colrats etc. via Dun & Bradstreet. Jag har inte hela kedjan, för Dun & Bradstreet har inte berättat. Men syftet i det här läget har inte varit att utreda kedjan, utan att sätta stopp redan i första länken.
ju fler människor som känner till att Skatteverket gör på det här sättet, desto svårare kommer det vara för Skatteverket liksom att påstå att de agerar korrekt. Det är så uppenbart fel, tycker jag.